Nej men tjena, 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 tjenare, Swedac här. Välkommen till Emily Wants to Play. Det finns inga ljudkontroller i settings här alls. Jag kan inte höja eller sänka volymen. Så jag får göra det efteråt, jag hoppas att det blir bra ändå. Jag hamnar lite utanför kameran, så jag hoppas att den fokuserar. För här är jag rakt framför. Men greenscreen sitter lite snett. Plus att mikrofonen syns. Se, jag vill inte ha mikrofonen som sticker upp där mitt i. Så vi får hoppas att det blir bra ändå. Strunt samma, jag tror det här kanske är något lite skräckigt, så att ni vet. Så ni är förberedda. Jag har ingen aning än. Vi får helt enkelt se om Swedac skiter på sig eller inte. Det är alltid lika spännande. Alltid lika spännande. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Vi får se. Det händer ingenting. Loading, loading. Okej. Okay. Han har loading. Hallå. Hallå. Your pizza's here. Pizzan är här. Automatisk dörrstäng. Såg jag någonting där? Här har vi lite höger musknapp. Ja, jag vill ta mig tusan inte släcka i ett sånt här jäkla spel. Det kan ni glömma. Höger musknapp. Och jag tittar med höger musknapp också. Oj. WASD. Shift för att springa. Ficklampa på vänster. Och if you have one. Och höger musknapp är interact. Det känns lite fel där. Jag måste, nu ska vi se här. Höger musknapp är interact och vänster är ficklampa. Jag hade velat ta tvärtom. Så hög... Jag har ingen ficklampa. Åh, oh, vilken creepy docka där sitter. Men höger... Åh, oh, nej. Hallå? Vilken äcklig docka. Vi kan inte öppna dörren. Jo, jag kan. Jaha! Det är inte alltid den där... Vad är det? Åh, oh, det är en bandspelare bara. My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. Uh-huh. He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that. Nej. I'll record myself anyway. Maybe it'll help. Så att jag behöver inte se en hand för att det ska vara någonting att interagera med, utan jag kan liksom göra så här. Så kommer den ändå. Jag vet inte vad det här... Var har du tangentbordet, du? Högtalare. Var är tangentbordet? Var är datorn? Där nere är datorn. Var är tangentbordet? Problem has been detected. Ibland står det någonting extra konstigt här. Nej. Vanlig blue screen of death har vi där. Inte så jättepositivt. Vi kan inte göra någonting där. Oj. Och där är väl ingenting i garderoben. Jag vet inte, för att jag har ingen ficklampa. Men vi kom härifrån i alla fall. Jag vill titta på den här lustiga dockan här. Den är inte jätte... Åh, oh, här har vi en lapp. They don't care about me, they never loved me. Åh, hon är ledsen. Hon är jätteledsen. They never loved me. Nej, nej. Så jag gillar inte den där dockan. Den är creepy, så ni anar inte. Men hallå! Det var dockan! Åh, nej, jag hatar creepy dockor. Här är saker. Kan jag tända här? Nej. Frukt. Ge äpplen till dockan. Vad tusan är det här? Ska det vara... tre personer som ska sitta och äta här, eller? Jag vet, vad är detta? Här är ju uppdukat eller någonting. Till tre personer. Jag gillar inte att det är mörkt i rummet. Åh, oh, här har vi något. Nej, där är en till. Men den går inte heller att öppna. Jag vet inte ens vad det är. Och det här är det rummet jag är i. Nej, en creepy docka till. Let's play at midnight. Nej, du. Det kan ni glömma. Get a new door, pick up Emily's meds. Alltså mediciner då, okej. Varför ska jag... Nej!
Let's play at midnight. Nej, satt inte den dockan nyss? Jag gillar inte detta. Thank you for ordering. Ja, ah, där har de beställt pizza. Det står en hög. Oh, Jesus, vad hög. Oh! Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. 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 Det var en creepy jäkla docka där. Jag vet inte var jag går nu. Jag har ingen... Nej, jag är i köket igen. Men hon är borta, va? Oh. Nej. Nej, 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 nej. Det var också creepy ljud. Nej, nu är det här släkt. Nej. Hur många gånger kommer jag säga nej? Åh, nej, det är också släkt. Kan vi inte få gå? Hallå? Jag gillar inte det här spelet. Åh, Jesus, vad jag svettas. Nej, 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 nej. Ni pausar när jag gör saker. Jag vet inte, hur ska vi ta oss ut härifrån? Vad går det ut på? Här är en lampkontakt här, minns jag i alla fall. Tänd. Spegeln är krossad. Så jag har inga kommentarer här för att... Nej. Nej, så jag vet att jag vågar inte... Jag vågar inte gå någonstans. Jag vågar inte gå någonstans. Här är en lampkontakt precis här, vet jag. Där. Den lyser inte upp hela rummet. Det gillar inte jag. Det var... Vad var här inne? Lampkontakt. Okej, det är detta rummet. Det är Emily who wants to... Nej, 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 nej. Bara tänd här, bara tänd här. Och... Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit. Nej, nu har släckt igen. Var lampkontakten där? Köket igen. Kan vi... Hur ska vi stoppa henne från att hålla på? Och här är helt mörkt. Här är någon lapp. At least I had some friends in the basement. Me, Chester, Kiki, Mr. Tatters. Okej, okay, ska det vara källaren någonstans här då? Men man ser ju... Emily wants to play. Men det vill inte jag. Jäklar vad jag blir rädd! Vad fan, Else? Jäklar!